Det var en trevlig tillställning med bra hockey på isen och fullt med folk på läktarna. Men med 2 minuter kvar av matchen så fick det här målet delar av AIK-supportrar att ställa till med skandalscener. Medan Janne Hocke och Leksand firade sitt 4-3-mål så lyckades en AIK-anhängare ta sig förbi avspärrningarna och ända fram till spelarbåset. Tyvärr får man se sådana människor nere vid spelarbåset. Det här kommer naturligtvis att drabba AIK. Och det är ingen som ingriper. Ja, det är sådana här scener man inte vill se när man går på hockey. Nej. Det borde ju finnas lite mer vakter, tycker jag. Ja. Domaren Olof Lindqvist tog beslutet att stoppa matchen och spola om isen. Resultatet 4-3 stod sig även i full tid, men en rapport kommer att skickas in till förbundets disciplinnämnd